Jag var kom till till Borgårdsfond, nummer 6 i 2018 och vi tar tror i Malaskra och det första det en omsökt från Asbjørn Jakobsen arkitekten för P framhärja om byggelöve och till fotografer Borgård omsökt från P framhärja om byggelöve av matrikel nummer 223. Fotografer kommunen har meldt omsøkt fra Asbjørn Jakobsen, arkitekten, det er først 14. mai 2018. Her tar vekna P framherja søkja om byggeløyve til ombygging av bygning tørre av matrikkel nummer 223 av Bakkavei 22 fotografer. Sjølemalen 8, skyts og oppskott fra januar 2018, utdrukninger av Orskerammo ved 18, plantekning av Kjattlare, plantekning 2, eller plantekning av Erhatt, skrivståhatt, plantekning av kloakk i Kjattlarerommet, og 6, plantekning av kloakk i stovhatt, og skjell nummer 6 til Norrsjøya, og skjell nummer 8 i Sjøsjøya, 9 Estersjøya og 20 Vestersjøya, 11 skoler av AA, og 12 skoler BP, Brona-skoler og Brona-plan av Kjattlare, Brona-plan av Stovhatt, og skriv det først 8. i 7. 2018 vi kjenner dagført om tekning. Mali har vært viktig funnet i tekniske nevntene 13. juni 2018, og med nevnten bor han til at byggeløyve givet sambart fyrirliggjande omsøkt. Byggeløyve galdande 2 år fra utskrivingar denon. Det tekniske nevnt, Eivind Brøyaskær, Magni Herasson Jøkladal og Edvard Jakobsen. Så var ikke Eivind noe til vi merker først. Da vi sa teknikerne først før, så sa jeg at dette var en utrolig flott bygninger. Og jeg har bare helt til at han ble flottere og flottere. Og man får til en anerkjent arkitekt og færre andre tekna en vinnebygning for Foklafer. Da var det vel, og jeg håper at som ombygger eller bygger nytt for å huske samme veier. Og jeg alltid har funnet en tekstkonent jeg alltid var veldig glad for at den omsøkningen var kommet. Det var faktisk ikke noe bøy noe igjen. Altså, serfrøyen har kannet det skal kannast. Og vi maler bare til, bøyene til at det byggeløy vil give, så at bygningen, snottlige bygninger blir ombygd og førder jakken. Det er det. Yes. Ja, takk for det. Ja, så gikk det fra. Ja, jeg sier som Eivind Brøyaskær at jeg ble offeren av sånne teknisene, at man virkelig kunne få et ganske almindelig hus til knappelig å se ut som en, ja, så glaselig som man nå hette blivit til. Det eneste jeg vil si at det ikke fått undervisning her, men kunne jeg likevel har jag några tankar om vad vi som byråd eller kommunstyre må lyckas som känner viss tacksam för det att vi har sådana vister. Ta nu också som vana vi är minst att börja i Smavon och i Kjattlaren och i City. Kvar faktiskt att börja och sust i allfjärsen. Nej, först i allfjärsen till att omvända troll till sin egna skip. Men det var mangel på så visst att under flåten väx väldigt kött och det väx så ösne kött att ta. Och tar var ända uppe i idrottshusen som nu är väck. Arbetade troll här uppe i ösne. Ja, det var mest rättroll. Och så får det här, nu ska jag kött av så fick det ett annat hus och det kom så ut i bruk sust i allfjärsen. 18-fjärsen och 19-fjärsen här också. Det vill säga att har var virka i Hässenhusen i 40 år. Och det är till störst gagn för våra lokalsamfällen och så sjön för allt samfället.
Så det effektas vi då. Effektas också om att framhärja nu för sitt egna och för sitt egna huvudsäte. Det drar inte lögna att framhärja en fångor för fåglar för kommunen. Så ja, det är oanvändligt att ha lite på så mal av byråspår. Och det är inte fått undervisning. Tack för det. Ja, tack. Edvan. Jag ska göra kötta vi tatta fyra som Eivind Brøyas går in ja. Vi tack nämnt och så såg vi till tekniker och med det hukt på tekniker som har tid. Och att en verkligt staslig byggningar vill alltså halt i själv och som ett andra halt ösne och göra viss pröj ösne. Vi tar en del av vinnerbyggningar och det står till så att som för en fasad som kan luka upp och göra det verk och samtidigt som det är en större vinnerbyggning. Och det är alltid och det är stort lite att han sövan som sig skimma som ösmer India och han vinner som är värre från montan ta stövarna som han häver och ta stadsligheter som har varit här kom i nu framåter. Och det att framhär i färd tar möjligheten att ordentligt etablera sig i sin egna här alltid är en saltsöv. Det är ett väldigt fyrtakant här för öke och häver låtvist värre i ören byggningen men har som möjligheten nu för att kunna få stegna så att det inte folk inte vi ska släcka några trätt i morgon att en ser stadslig byggning och bäger pröj för gå till tar själva bruka och pröj för fåglafjör. Ja, tack. Så vad som det är vi märker spårningar, det är det så till så hade vi det att komma. Så det som tack under vi till man från textnämnd om bachelor övergiven kom så rätt hand upp. Ja tack. Här var något så inte något. Så det nästa målen till Undervicher Egajottan Ullov och Rakstor Västerstovom. Och här huxar jag täcka hade ju Undervicher så har jag också jag täcka syntor samman till förra veckorna. Här Egajottan samband vi Rakstor till Rakstor och Ullov och Västerstovom. Fortjänande med skriv från socialnämnden det är fast 15 maj 2018. Här grått vi från att nämnden har lagt märkes att fortsatt för Västå och Långo nu i iveträck och tog vi by om en frågan med nämnde vidskifter. Som omtidje har Västå var något fler pengar än avsättar av fortsatt land kommuner för fortsatt. Det var så till några ombygningar och ja, så ska jag tacka ett brott och till nästa sugen här, regelbrott mitt i här. Mali vill vi köra funnit i fortsatt ta tror ju maj 2018 och mellan nämnden början till att gänga avhöjtande från socialnämnden av möte och var det en samla Egajottan på 240 000 till Ullöver och Rakstor i Västå. Raksar steg 205 och 200 Ukraina sålös att 164 000 vill göra till Ullöver och 147 000 till Rakstor. Och så nio stöven av till sørste borgasvikker, her Mali vil vikker borgasfundet, 21. maj 2018, og var samtidig at takk under vi tilmelden fra sosialnevndene og fortjernevndene om Egajottan til Ulløver Rakstor av Veststå, og at 240 000 kroner, og at bøyna Mali vujer til og endelig vikker av kommende borgasfundet. Så var det ikke om det er noe vi merker til her. Det ser det ikke ut til, så ätkvad om det. Så det takk under vi og endelig vitkjørende av Egajottan til Vestå konsulat hånden opp. Ja. Så. Nuttjom. Så det til mal nummer 3 til skriv fra Suslemannen Estrøyer Suslo og om tilmelde om 2 gründerformen og 2 tiltaksfolk. Og til samband vi til
regler eller kuncher om fåglarfjør som godkjent kvalva. Og her har det så vært her har så vært folk at høy, og som så fattende fra, og tog kom til å få sett noe folk at her. Så vi tar tåsa vi tilbygger løgene sjokken, slatsjelinjen, det skipet ut fra slatsjelinjen, så stå årene, og rikke og elja vel, så gjerne börja bruka mönstringare och krokar och såna. Och så till kommer från som skiljer från slatsjelinjen och från nokku samra vi Sørslemannen, Jakob Westergaard. Og det som tar melda til og två av Sandnon til Alexander Abrahamsen og Johan Klemsen og til skylder ut fra Slatsjelinjen Nøysene og tar her. Og her annar med hvor hin tiltaksfolk. Og så i bate det og i oppskottet Jonas Olsen og Njal Reinars Petersen. Så til det som tar melda til og så vet ikke om det på en til. Jeg har så ikke snakket annet på, og kan lukka vi med seg til at det tar seg Victor, og at det tar alle avhver ut. Ja, hva var det? Han spiller spørsmål her, du er Ja, så spyr bare. Ja, tar som bør du Arjen her i sjakken, hva som tar spurter, eller altså? Ja, som vi skiljer lærnen til sporter, og her nækker vi også at tar som var altså Søymen han jo ferdig ikke mitt langer, og Albert halde nok yngst ikke. Og så det at tar som versjonen, tar skulle ha båt, og som vi skilte her så har Samson Lamban han ikke båtmår. Så til nækker sammen ikke vi tog, og så ta møyne at her er jo fullt samra vi tar som her er at vi kører til inn som nu. Og her var nok lukka mye mer, her var nok dekka vi at Alexander Abrahamsen har vært her nek sammen vi pappasen Søymen, og tar vene via merskja. Det er nok så viktig parster av det som da 18 drap, jeg merskja alt opp grunnen og sånn. Så, titt ja. Ja. Det høyta av til å børe vise 4 felt og 2 tiltaksfelt. Ja. Tiltaksfelt det Nei, ja, jeg til det som sier, hvis vi tar onker på, og så andre skulle helst av ta seg av feltene, men onker så kunne vi ta onker tiltaksfolk. Jeg halte at har nevnt og faktisk at Svenning Hansen kunde vara på om en tilltak och han hur båt eller och hur jag kom till båt det var ett båt till en tilltaksman så var det ju om det är alltså där kunde vi så gott här var vi visst det och så var kontaktat det till jag. Ja Christian. Ja, till att det som alla nämnde. Det ställer av båt det ställer Jonas Olsen och Jan R. Petersen. Ja. Spanier showman. Jo. Det smart? Bara en spårning. Ja, jag hade det tog här Taboy kom på Svenning han nog jag kom till det och han så att säga alltid hemma alltså han och det ofta en tökelkurser då. Så tar Sandnon ner och här så annar alltid töker och annar cyklar ösn ja kan man säga. Men vad som det är andra det vi märker här. Jag också nämligen Tauri Gro. Det är alltid med han la ut till Ja. Bygga någonting där. Han är öde skratt och unge med och killar till. Ja. Och han är ösn på så han har faktiskt spelat samtidigt på. Han är så att säga ösn själv men vad som gott att sitta unge kräfter till. Ja. Men alltså jag kan vi kan gott notera att har som tilltakslimmer och så har det vi alltså besök. Inte med utmaning är tog. I allt till Gaubo. Ja. Ja. Så
Hvis det ikke er annet her, så halder vi vi er nok etgående, så det som tek under vi tog, så ja, det halder vi etgående, det tek under vi tog konservat hånden. Ja, det var så. Det var så mye vi tog. Ja, det var så. Så fundet låsjen, og så tar ikke fyrir her. Arne sommerferien, og ikke det kan gå sommer.